Mitt hår. Mitt hår. Mitt hår. Mitt hår. Välkomna. Idag är en ny vlogg. Jag bara skojar. Jag har jättemycket energi. Bara... Nej, i alla fall så tänkte jag prata lite. Shut up! Om jag såg jag i förra videon, eller förra videon, så var det en död grävling, tror jag. Jo, det var det. Eller? Ja, det var det. En död grävling. Men jag skiter om det är en död grävling. En död fucking grävling. Beat your fucking mouth up. Fuck the police. Jag vet att jag svär mycket, men det är det jag tänkte prata om idag. Mina svordomar. Och ja, ni kanske hör folk säga, fan, helvete, jävla, jäklar, fitta. Okej, de fattar. Fitta. Jag har spottat en kana i fejset. Och idag tänkte jag prata om engelska svordomar. Och nu ska jag säga som jag använder. Det är, jag brukar använda engelska svordomar mycket ofta. Ja. Det brukar jag. Och jag tänkte prata om dem nu. Faktiskt. Det är så här, engelska svordomar, de är väldigt, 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 men ska väldigt ni med använda dem? Fula. Som ravioli. Fuck. Oh, vad sa jag? Jag kommer sätta ljud för det jag sa nyss. Beep. Så exakt så. Fast det kommer kanske beep. Jag vet inte. Beep, loser. Men jag tänkte prata om dem. Och det är många som använder engelska svordomar. Fan vad lång tid det här går och tar för att ladda upp ett litet skit. Ja, men alltså det kommer ju så här att jag... Shut up. Ja, alltså, jag vill ju så här att folk ska få fan gilla mig bara för att jag svär. Ja, alltså, ni kan skriva kommentarerna. Snälla skriv kommentarerna om ni känner er obekväma när jag svär. Och likea! Ja, likea. Här kommer jag stå. Men i alla fall så är det så att om jag inte har någonting i fickan. Ja! Den är på att ladda upp nu! Nu håller den på att ladda upp här. Fitta! Men vad har du? Har du något gott? Har du godis till mig? Ja. Har du godis till mig? Nej, det har jag inte. Men jag vill fortsätta prata om svordomar. Skriv i kommentarerna. Om ett litet ögonblick. Nej. Men jag tänkte prata om svordomarna. Svordomarna. Men alltså, jag... Svordomar. Han är väldigt med svordomar. Det kan man säga. Bitch. Det. Men ja, det finns inte så mycket mer att säga. Skriv i kommentarerna om ni gillar mig. Så tack för att ni har tittat. Ses i nästa video. Prenumerera. Jag tror att du tänker lära om att säga svärord. Och prenumerera på andra kanaler. Faktiskt Kiryu. Ja, det gör det. Just nu har jag 3 stycken. Och varenda liten kanal som jag har, det prenumererar ni faktiskt oss. Och sen har vi en enda kanal som vi trycker in allting där. Och sen räknar hur många vi har. Och sen... Oh, ni fattar nog. Jag vet inte hur många vi har. Men ja, så tack för att ni tittat. Ses nästa avsnitt. Hej då! Ja.